Välkomna också bara till en på kanalen. Så när jag sett på titeln och så vidare ska vi kolla hur Tomato Town ser ut just nu. Jag har sett någon bild om att Tomatohead är på väg tillbaka. Så vi ska åka in och kolla hur det ser ut där. Jag har inte sett någonting. Sen ska vi även åka till Greasy Groove och kolla om det hänt någonting med restaurangen. För jag undrar så här, vad kommer vi få se nästa säsong? Om vi går in här på Battle Pass så ser vi att om 35 dagar, alltså ungefär en månad, så kommer det komma en ny säsong. Och jag undrar, vad kommer vi få för säsong? Och vad kommer det vara? Alltså, vad kommer det vara? Jag har ingen aning. Vad tror ni? Jag har inte läst eller hört någonting och så vidare. Sen vill jag även kolla, har det hänt någonting med sprickan uppe i luften? Liksom, nu har vi ändå en månad kvar till nästa säsong. Och det har inte hänt någonting på mappen än, förutom att Tomato är tillbaks, tror jag. Och så vidare. Kommer vi ha kvar några riffs till nästa säsong? Kommer vi ha hubba bubba kvar på mappen? Alltså det finns så många frågor och svar. Vad tror ni? Kommentera ni ända för så att jag vet. Vi går in i solo match nu. Vi har Tomatoet på oss. Och kolla här då. Vi har Tomatoet på oss. Vi går in och kollar. Sen sticker vi och tar någon rift. Från Tomatohead och det där. Och så sticker vi till Greasy Groove och kollar där också. Och jag har även bytt binding som är sin i högra hörnet. Jag tar C för vägg, F för ramp. Och sen på musen trycker jag för en platta. Så jag är inte så jättebra just nu på att bygga. Jag har kört några games. Det går ganska svårt. Men jag märker även att när jag väl lär mig det här kommer det gå mycket snabbare än när jag körde med F1 och så vidare tidigare. Så räkna inte med att jag kommer vara så helt grym i den här matchen. Det var för det är nya bindings. Och ni som säger, varför kör med de bindingsen? Jo, men det är bara för att jag kör med de här CF och på musen. För att det var lättast för mig att nå. Helt enkelt. För jag vill använda Q för att gå tillbaka till min yxa. För jag tycker det är väldigt, väldigt nice. Men vi testar på det helt enkelt. Så vi sticker till Tomato Town. Och där ska huvudet vara. Jag har såg någon bild och någon som skrev lite snabbt om att is Tomato Head coming back eller något sånt. Jag tänkte, vi åker och utforskar och kollar hur det ser ut. Det kanske inte är något märkvärdigt. Jag vill ändå se en update helt enkelt. Sen, alltså den här sprickan i himlen. Jag vill veta, där har vi den. Vi åker förbi den nu. Har den blivit mindre? Är den kvar sen förut? Jag vet inte alltså. Helt enkelt. Och sen vill jag att ni ska kommentera nedanför. Vad tycker ni om säsong 5? Har det varit bra? Har det varit dåligt? Har ni saknat någonting? Och så vidare. Jag tycker det var en väldigt bra säsong. De här riftsen är helt insane. För det är bra om man vill landa lite utanför kanten på mappen. Och inte få den här all action på tilter och sånt i början liksom. Så tycker jag det är riktigt nice att man kommer snabbt in på banan igen. Tack vare riftsen. Så jag tycker det är nice med alla grejerna de lagt till faktiskt. Det tycker jag. Det kan bli lite mycket. Men samtidigt så blir de väldigt bra sakerna. All right, ska vi åka hit. Det ser just nu ser det tomt ut fortfarande. Men det är en kista där. Och det har hänt saker. Det har hänt saker. Och vi ser. Det är en rutten tomat där. Vänta här. Vänta, nu tar vi, tar lite vapen här. Det kan komma lite folk hejvilt någonstans. All right, vänta. Det var, såg ut som ett rutten tomat såg ut som. En rutten tomat. Det är ingen tomat man vill ha liksom. Så. All right, lite vapen i varje fall. Nej, det är någon som är här uppe. Eller? Va? Okej, jag tror inte det kanske det var någon här. Men som vi ser. Här, Tomato Head är på väg tillbaks. Han är lite ruttet tomathuvud. Han är lite ruttet tomathuvud alltså. Så vi ska se hur de kan man kan slå sönder honom. Vi ska se hur de väljer att göra det sen. Vi antar att det kommer komma tillbaks. Och med det här nu så tror jag att allting kommer gå tillbaka som vanligt. Vi kommer inte ha sprickan i himlen. Den har blivit mindre. Den har blivit jätteliten, eller? Missar jag någonting? Den har blivit jätteliten. Så det kommer gå tillbaks, antar jag. Och riftsen också. Liksom hubbar de där. Det kommer också gå tillbaks. Så det ska bli kul att följa. Det ska bli riktigt kul att se faktiskt. Så Tomato är där tillbaks. Eller i alla fall delar utav den. Den var ganska rutten här faktiskt. Men vi tar så här. Vi tar lite vapen. Sen springer vi till riftsen. Och så sticker vi mot Greasy och kollar hur långt vi kommer. Helt enkelt. Jag tyckte jag hörde dem komma också. Men jag måste ha hört fel.
Det låter som det är någon här. Varför låter det som det är någon här? Det är ingen här. Nej. Jag håller på att inbilla mig jättemycket här. Inte bra, inte bra. Vi tar byggmaterial. Boom. Inga minis. Nope. Så, bom, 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 bom. Här har vending. Det känns som att de har börjat spana vending machines mycket oftare nu faktiskt. Det var ingenting där uppe. Okej. Bra med lite byggmaterial i varje fall. Jag tror inte vi kommer nå hela vägen med den här riften till Greasy. Så vi tar riften vid Loot Lake också. Sen får vi skynda oss till Greasy för det är utanför zonen, hörni. Ah, vi får se hur det går. Vi får se hur det går. Men... Tomato head och get the box. Nice, nice, nice. Vi får se om vi kan vinna det här gamet också. Jag tvivlar på det eftersom jag har så jävla dålig med mina bindings. Ja, du var ju inte duktig din kompis. Försök inte skjuta mot tomato head. Då åker du till Narnia och tillbaka. Så kör vi. Jag tar inte drumgun inte, vi kör med den här fortfarande för jag ser lite ammo. Sluta håll på att förstöra för oss. Det var alltså en till. Jag såg det att jag tyckte jag hörde någon. Det måste ha varit honom. All right. Vi skiter i att luta hubba för vi hinner inte. Nej. Oh, där ser ni. Det är nya bindings hörni. Boop. Det var kista där men vi skiter i det. Så vi åker till hubba här borta. Någon har dock byggt. Aj då. Det kanske inte finns några rifts kvar. Nej, det verkar inte finnas rifts kvar. Så det vi gör, vi kör det här gamet, ser hur det går. Och sen är nästa, jag åker tillbaka och hämtar looten där. Och sen åker vi till ett till game, någon sköt mot mig. Aja, baja. Sen kör vi till game. Så kollar vi Greasy då helt enkelt. Men sluta skjut mot mig. Vem ska skjuta mot mig? Vem var det som sköt mot mig? Dun, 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 dun. Vi kör det här gamet då helt enkelt och kollar hur det går. Bop, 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 bop. Åh, det är en lama hörni, det är en lama. Jag har dock problem hörni, har jag märkt när jag spelar med mina... Oh shit, vänta, vart sköt han ifrån? Åh alltså. Oh, vad fin det var alltså. Nej, det jag skulle säga, jag har problem. Är det en bil jag hör? Jag vet inte. Jag har problem att bygga väggar med mina nya bindings. Ibland så hittar jag inte knappen liksom. Men det är väl sånt man får leva med helt enkelt, antar jag. Det lät som jag hörde en bil. Där är någon som springer. Ah, dåligt skott. Ah ja. Ska vi gå upp och ta den här looten kanske? Skita den här lakotten. Ah, men vad ägd han blev. Han visste exakt vart jag var. Jag vände mig om, hittade honom och så bara puff, rakt i huvudet på honom. All right. Jag märker också skillnad alltså. Stor skillnad med bindings faktiskt. Nu när jag kör det. Sån ska vi ha. Bom, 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 bom. Han hade rocket launch här alltså. Då kör vi så där då, helt enkelt. Inga rockets dessvärre. Vi har en cozy och lite traps. Vart tog han vägen, som, eller hon som jag sköt mot faktiskt? You never know, you never know. Ska ta och gå över här kanske. Vem är det som skjuter här då?
Så, they dead, they all dead. You can go home now, go back to the lobby my friend. You are dead dead. Yes. Vi kör sådär. Där blev också så här. Jag märkte det med min nya bindings. Jag blev så osäker. För jag vet att jag kanske failar byggandet. Och sen så blir det att jag inte skjuter och det blir så här bara konstigt. Så jag måste bli... Jag tror han hade två nade launchers. Jag måste bli mycket säkrare att bygga. Men så är det. Man lär sig. Vi har väldigt bra loot nu hörni. Mycket ammo. Vi har mycket byggmaterial. Ah, 4 kills alltså. 4 kills i början hittade en lama också. Vi såg Tomato Head. Ja, vi får se hur det går helt enkelt. Så, så. Där var det fullt. All right. Och ni ser även mina sociala medier under mig just nu. Jag har ändrat min overlay till streamen. Och så vidare. Så att ni ser allting här nere. Det är även högsta donation på Swish. Det är även senaste superchat och senaste medlem på kanalen. Så att ni vet vad grejerna betyder där nere. Och alla medlemmar som är på kanalen. Man kan bli medlem när jag sitter och streamar och så vidare. Så står det bli medlem. Och alla som är medlemmar kommer ha mig på friendlist. Kommer även kunna spela med mig. Och nu har jag även infört en ny grej. När ni ser den här videon i nästa stream. Så varje gång det blir en ny medlem. Så kommer jag snurra ett hjul. Och då har du chans att bli mod. Spela 5 matcher med mig direkt. Du får bestämma challenge. Eller skjuta pengar med Supreme pistolen helt enkelt. Så det är lite sådana saker. Jag tycker det är galet kul att streama. För det är så mycket folk och det är så uppskattat och så vidare. Så det är riktigt nice. Vi bara växer så det knakar. Vi är liksom snart 41 000 som ni ser här uppe. Där, ah! Så det är liksom, det är helt insane. Så jag är glad, väldigt, väldigt tacksam över att ni diggar det man gör helt enkelt. Och supporten på senaste videon var helt galen alltså. Men, ah. Jag springer nog upp på det här berget alltså. Hörrni, det är nu ska vi faktiskt vinna här. Eller ska vi ta en rift för att... Där har vi en som går. Ah, jag tror jag ska träffa. Åh, oh, jag tror jag skulle träffa den. Så, där skadar vi. Gud, vilken dryg. Nej. Det är någon annan som skjuter mot mig. Nu blir vi klämda här hörni. Okej, där fick vi en. Okej, nu kommer vi klämda nu hörni. Ladda. Jag såg den där kotten här också. Okej, vart är de? Det här är scary.
Okej. Vi måste dra, hörni. Nej, åh. Mina bindings alltså. Vi tar en rift. Spring. Jag vill inte dö. Alright. Ja, det var lite intensivt det där alltså. Det går så mycket folk och man blir så feg. Jag var jättetyst där också, hörni. Nu ska vi se. Nu vet jag ju bara vad den där Sunstriden är. All right. Där var den. Fyra till ska det vara. Någonstans. Han gör den där lilla taktiken som proffsen gör. När han bygger in sig. Ingen rocket ammo kvar, så det är lite synd. All right, han får hila upp sig. Det får han faktiskt göra. Jag bjuder på den. Den är sån alltså. All right, jag har väldigt tydlig tur med zonen faktiskt. Det har jag. Nej, åh. Men det är kört nu. Fan, där kom han. Det var mitt bygge där också. Jag blev ställd alltså. Jag vet inte hur jag ska göra. Men det var inte han som tog mig alltså. Det var Nomi som tog mig. Ska vi se hur det här går då. Ska vi se hur det här går. Aj, Nomis. Bygg Nomis. Vad ska vi göra i alla fall? Men vi gör så här. Vi sticker till Greasy Groove. Och så kollar vi hur det är där helt enkelt. All right, får vi väl kolla nu då. Greasy. Det kommer vara folk som landar där tror jag. Så vi får ta ett hus. Och så lutar det. Och så kollar vi. Om vi kan få folk och så vidare, sen kollar vi om det finns något Durburger. Nu glömde jag byta skin. Ja, det får vara Tomatoed som är på litet besök hos Durburger. Vi får se hur det går helt enkelt. Jag är lite besviken på mig själv under förra gamet. Visst, när jag dog så hände väldigt mycket. Men jag var lite seg alltså. Så jag måste verkligen träna. Och bli bra på att bygga med de här bindingsen. Men jag märker att det är mycket lättare för mig att bygga till exempel ramper och en one by one med de här bindingsen bara. Men jag måste bara tänka till lite mer när jag bygger. Så det tar lite längre tid att koppla hjärnan och bara, just det, jag ska göra. All right, ska vi se. En uppe i vikingbyn. Nej, vi är själva hörni, vi är själva. Men som vi ser här redan nu direkt. Hamburgaren är borta fortfarande. Här har det inte hänt någonting. Vi har bara skyltar här. Farewell. Och det har varit kvar sedan länge. Så det har alltså inte hänt någonting här vid Durburger. Vilket är väldigt synd. Man kan slå sönder den. Ja, det kan man. Och nu kommer jag dö. Men det är skitsamt. Åh, han slaktade mig. Och så det har inte hänt någonting här alltså. Ingenting här. Vi kan bara gå ut och dö egentligen. För vi ville bocka hit och kolla. Och så vidare. För sen är det dålig start så får vi bara ta dö. Där har vi en. Hej. Nu kan han skjuta mig direkt, Ja, där såg vi det i alla fall. Greasy har inte hänt någonting. Tomato Town har hänt. Tomato är ett rutten tomat, finns där fortfarande helt enkelt. Så, ja. Men återigen, vad tror ni kommer hända under nästa säsong? Vad kommer hända i slutet på den här säsongen inför nya säsongen? Jag undrar så mycket. Det ska bli kul att veta. Det här var det grejen, helt enkelt. Men stort tack för att ni kollade på den här videon. Jag uppskattar att droppa en like och en sub. Och även alla kommentarer. Jag vill veta vad ni tycker och tänker helt enkelt. Så syns vi i alla fall i nästa video. Så kommer vara riktigt, riktigt roligt tror jag. Vi syns då i alla fall. Ha det bra allihopa.